det här är en häxa på otroligt dåliga politiska beslut. Sverige ska bli bra igen. Sverige ska inte, som sossarna nu låtsas tycka, bli bättre. Bättre än vad då? Sverige ska inte vara halvbra. Sverige ska inte vara mindre dåligt. Sverige ska bli bra igen. Men i grunden är det ju bra. Vi vill ju förändra samhället. Vi vill göra saker och ting bättre. Och då ska vi ju bejaka att andra partier tar till sig vår politik. Så i grunden är det bra. Sen gäller det ju för oss då att se till så att de också genomför det där som de lovar. Att det inte bara blir prat, utan att de faktiskt också står för det när det blir dags. Så att vi blir en blåslampa eller en slags vakthund som ser till att de faktiskt genomför det här. Vi har en invandring som har kostat över 100 miljarder om året de senaste decennierna. Vi har minsann stramat åt invandringen. Vi har städat upp efter Reinfeldt. När vi tog över och stramade vi åt. Och nu så har vi EUs miniminivå. Sverige för en ansvarsfull invandringspolitik. Tryggheten. Bekämpa brottsligheten. Det är det som väljarna upplever som den viktigaste frågan. Det är det jag möter när jag träffar människor runt om i hela landet idag. Allt ifrån gängbrottslighet till utländska stöldligor som åker runt i landsbygden och stjäl saker genom inbrott eller från båtar eller vad det nu kan vara för någonting. Det är det som är det absolut viktigaste att ta tag i nu. Och det är Sverigedemokraterna som är garanten för detta. Problemet är inte dessa människor. Problemet är de 700 000 invandrare som inte är självförsörjande. Problemet är att svensk politik i decennier har varit så slapp. Jag är ju inte förvånad, för att det här har ju varit känt ganska länge. Men det är våra motståndare som har skrivit den historien tidigare. Nu har vi också fått en akademisk liksom, rapport kring hur det faktiskt var som bekräftar mycket av det där. Och jag tycker i grunden att det är bra. Det politiska värdet av det är ganska litet egentligen, för att det är ju de som grundade vårt parti, de finns inte med. De har inte funnits med på många, många år. Utan de flesta av dem, det framgår ju också i den här vitboken, att de flesta försvann ju redan efter ett eller två år. Så att Sverigedemokraterna idag är någonting annat än det som bildades för lite drygt 30 år sedan. Det råder ingen som helst tvekan om att vi också är det parti som har varnat allra längst för Rysslands aggressioner, Putins aggressioner gentemot sina grannar. När vi sa för 12 år sedan när vi kom in i riksdagen att vi måste rusta försvaret för att Putin blir mer och mer aggressiv, så sa de andra partierna att det behövs inte. Så att jag tycker att jag är trygg i mig själv. Jag är trygg i vad vi har tyckt och vad vi tycker om den regimen. Idag är Ryssland mer eller mindre en fullskalig diktatur som dessutom begår folkrättsbrott mot sina grannar. Och det är klart att det kan man inte säga för många gånger. Det är så enkelt. Vi kan inte fortsätta på det här sättet.